Sparpodden denna vecka får ett återbesök av Joakim Bornold sparekonom på Söderberg Partner och min gamla poddkollega. Vi pratar om lite allt möjligt, det bjuds på fräckisar och vi spår vart börsen tar vägen 2021. Nu kör vi igång! Joakim Bornold, du gör en eh, återvändare. Hur känns det? Ja, Det känns fantastiskt! Ja. Grymt! Ju. Kul att ha dig tillbaka oh, på ett sparpodden. gästavsnitt här i podden. Det, det känns magiskt. Det var, det var här liksom allting började. Det var, va, här... var, här, då var här allting slutade. Allting slutade också. <laughs> Nej. Men du, uh, har varit ett tag sen sist. Mm. Det var nästan, nu när vi sitter och spelar in det här, det är det ju i mitten på december. Mm. Uh, två år sen, sen vi gjorde en sista dans. En sista dans. Ja, <laughs> ja Vi kallar det en sista, en sista dans. Jag va? tror att vi gjorde det. faktiskt. Sista poddavsnittet. För de då som inte hänger med, om vi har nya lyssnare, eh, lite kontext är ju att du var ju sparekonom tidigare på Nordnet. Ja, stämmer. Och vi poddade då här i Sparpodden. Ja, det gjorde du. Eller, jag försökte styra upp det till något form av poddande. Ja. Du dök upp eh, ja. och sa någonting, ibland visst, ibland någonting annat. Ja. Och så fick vi försöka klippa ihop det. Men jag sa något alltid. Du sa någonting. Ja. Och det Men det är ju, var förbannat roligt. Det är viktigt. Vi hade otroligt kul. Ja. Eh, och det, det är väl... Eh... Någonting vi hoppas alla får uppleva. Det kommer inte vara en hel karriär där du möter en, en person som man, man klickar med och gillar och jobba med. Och, eh, men det händer ibland och just där eh, med dig Alex så hände ju det. Ja. Att vi klickade och hittade varandra och tyckte det var väldigt, väldigt roligt. Och det är magiskt när man får till de där stunderna i karriären. Yep. Det är orimligt att det ska vara så jämt, men det är kul när det händer. Det är det. Ja. För oss kanske det var det gemensamma intresset, gemensamma börsen som gjorde att det var, det var ganska trevligt. Ja, men så är det ju. Det är, är det två nördar som, som får grotta ner sig i sitt favoritämne, då, då, då blir det nog lätt så. Yep. Tror jag. Det är väl rimligt. Men du, vad, vad tänker du då om börsåret 2020? Är det vad Joakim Bornold skulle säga, ett stökigt börsår? <laughs> Det är ett Helt Ja, vilket race! Helt klart. Uh, oh, can, uh, uh, helt klart. Uh, uh, var ska man börja? Men, men tittar man på det stora fallet som var, nu har man nästan glömt bort det, men det var ju brutalt. Yep. Det var ju... Uh, jag har inte varit med om något liknande. Jag har jobbat med det här sedan 98 uh, och det snabba fallet uh, Nej, aldrig sett något liknande. Men, och samtidigt var det så många, men då var det många som, som sa så här att aj, men det, är, det är panik och allt sådär. Liksom. Men det är ju ingen panik. Det är ju högst rationellt. Därför att Corona kom in och du visste ingenting om framtiden. Mm. Varför skulle du vilja ta risk då? Det, det är klart att allting ska omvärderas. Ja. När du går från att ha en ganska tydlig väg framåt till att inte se vägen överhuvudtaget. Så det är naturligt. Jag, jag har inget problem att börsen faller 40 på det. Eh, eller vad det nu var, eh, eh, rätt så snabbt. Eh, det känns det inte in. som panik. Det känns ganska rationellt. faktiskt. Men man dras ju ändå med av det. Jag drogs med Absolut. av det. Att, <coughs> liksom över en månad bara, så var 40 av värdet borta. Från och med så då en liten topp, där ja. vi hade en ganska kraftig optimism liksom, Absolut. in i det. Absolut. I, vilket gjorde ju kanske att smällen blev lite hårdare. Men, men jag drogs absolut med och kände att det här är ju väldigt onaturligt onormalt. Mm. Framförallt när man har kommit från en period där volatilitet har varit obefintligt ja. över en längre obefintligt tid. Det är väl en sån där reflektion som jag slås över mer och mer. att Börsen har sina perioder, och sen så kommer det nya perioder. Vi hade en tid där med ingen volatilitet alls och, och det ja. var nästan bara liksom successivt uppåt. Ja till att plötsligt fick vi se hur börsen kunde röra sig 2 om dagen. Mm. Nästan varje dag. Ja, och så anpassar man sig till det. Så är det ju. Uh, och, men samtidigt, den här uppgången däremot, ja, den kanske hade svårare. Och jag trodde inte den skulle vara så stark, uh, Jag trodde inte att den skulle gå så fort. Och Den kanske jag själv brottas med mer än nedgången. Uh, ja. Lite svårt att förstå optimismen. Eh, måste jag säga. Kan man inte peka på centralbanksstimulanser? Absolut. Eh, det, det kan man ju göra och det ska man ju göra. för Det är ju förstås en stor del av... Vi kollade på det här häromdagen. Faktiskt. Jag jobbar ju på Söderberg Partners nu sedan två år tillbaka. Då kikar vi på det där och bara la en graf på eh, egentligen Feds stimulanser och börsen. Och det är liksom exakt samma. <laughs> så att, så att, eh, visst kan man göra det. Men, men frågan är hur optimistisk man vara kring att Börsen, bolagen dels ska komma tillbaks med en hyfsad vinstnivå men också att börsen ska värderas betydligt högre. För det är ju det det här handlar om. Att ta P tal eller vad som helst men att p talet tyckte man någonstans 10-15 var okej okay förut så ska man acceptera 2025. Och det där är en, en, det är en rätt stor förändring i, i, ja. i värdering. Och, och Det får vi väl se om, om marknaden Marknaden håller sig till det. Men, varför ska 10-15 vara det rimliga? Det är det är jag brottas lite med. Att man säger ofta att ja, 10-15 verkar vara det rimliga. För Det har varit det historiska genomsnittet. Om man kikar på något form av liksom, Vi säger Om att 15 är det ungefärliga genomsnittet. Över där så är det dyrt. Men, men det är ju när man tar det bara genomsnitt historiskt. Man, det är så här, jag brottas hela tiden med att man behöver blicka framåt. Mm. För Vi har hela tiden nya förutsättningar. Vi en Lägre ränta idag och mer stimulanser. Det ja. gör någonting. Absolut. Det någonting. Sen har vi kanske inte mycket mer tillväxtpotential än vad man hade på sig 80-talet. Så Det får man också ha med i ekvationen. Men vi kanske inte har mindre än vad man hade efter it-bubblan. Ja. Det, det är Många Absolut. ekvationer som man behöver baka samman. Mm. Den historiska sanningen behöver inte vara den framtida sanningen. Just det. Det är ju... Det är ju visdomsord. Det är ju lite visdomsord. Uh, men, uh, Shit, det kommer, kommer ut ibland. Jag kommer inte ihåg om vi pratade om det i podden, men uh, jag snöade ju in rätt hårt för den här uh, boken Sapiens. Men det kanske kom efter uh, Sparpodden. Jag tror det. Uh, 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 nej, för det här minns jag inte. Uh, uh, vi kan uh, snöa in oss lite Känner där. du till den boken? Jag älskar den också. Uh, jag älskar uh, alla böcker av honom. Uh, uh, ja. Uh, och han heter? Nej, det vågar jag inte. Noval, Juri, Hariri. Ja, ja, Hariri... Någonting där. Någonting. Ja. Noval, men han är professor i Israel, tror jag. Men Han, ja. ju, han har skrivit eh, boken Sapiens, om mänsklighetens historia. Människans historia. Eh, och den, jag gillar den boken. Jag kanske inte håller med om allt, men mycket är väldigt, väldigt bra tycker jag. Då vill jag veta, vad är det du inte håller med om? <laughs> vad, är, vad är det Joakim Bornholm nu tycker det är fel i historien, ja, i biologin? <laughs> det här kan bli lite intressant. Här. Ja, det är en helt annan podd. Om jag tar ett exempel då. <laughs> det är väldigt långt från Sparpodden. men han, han har en teori om att det blir inga mer krig i världen. Uh. Därför Det finns ingen mening med att det är övra land. Nej. Uh, det är inget värde i det längre. Eh, för att råvaror har inte den typen av eh, vikt i ekonomin längre. Och det, ah, jag kanske inte köper det. Människan gillar att kriga och hittar alltid en orsak. till det. Eh, Vi tycks ju kriga monetärt istället, ja, med handelskrig eller... Så kan det ju vara, absolut. Informationsmässigt. Ja, men... Det var ett eh, stickspår. <laughs> men, men han pratar ju om vad som är världens bästa uppfinning. Ja, aktiebolaget. Ja. Den juridiska personen. Ja. Aktiebolaget. Eh, och Den är ju det. Den är helt magisk. Han nämner Peugeot tror jag, som ett exempel. där. Och eh, Det är ju, det tänker man ju inte så mycket på men det är ju nyckeln till att maximera mänsklighetens eh, resurser. Eh, någonstans. Det är ju den juridiska personen. Det är då mänskligheten verkligen bara pff, tar, får en enorm avkastning i form av allt egentligen. Ja. Effektivisering, uppfinningar, allt sånt där har väldigt mycket att göra med den juridiska personen. Ja. Och Det är en intressant tanke. Och vad jag skulle komma till det är att ja, det är kanske mänsklighetens bästa uppfinning, men det är just en uppfinning. Mm. Det är det vi måste komma ihåg. Liksom. Det är som min fru. Hon, hon är ju matte och fysiklärare. Hon bara, ekonomi är ingen naturvetenskap. Det finns Nej. inga naturlagar, det finns ingen tyngdlag. eller Det finns inga vackra lösningar som i matematiken. eller Det är hittepå. Liksom. Det är förbannat bra på. Men penningsystem, börsen, bolag. Allt det har vi människor hittat på och därför är det precis så som du säger nu. Det var en väldigt lång utsvävning <laughs> för att komma fram till att säga att du har rätt. <laughs> Jag gillar det. <laughs> men, men Det är ju så <laughs> någonstans att, att, att eh, det är det som gör det spännande också att man vet inte. Man kan kolla mycket som helst historiskt, men, men det finns inga naturlagar. Det är ingenting som säger att historien upprepar sig. Det finns ingenting som säger att finns ingenting som säger ens att det vi gör är rationellt eller att det styrs av rationella beslut. Eller, det formas av den samtid vi är i. och Det får man bara acceptera. Men det är det som är kul också. Yep, yep. Men det gör också att man, man kan inte titta för mycket bakåt. För det är ointressant egentligen. Du kan kolla till viss del. Men var försiktig med att dra för stora växlar på det. Därför mm. att förutsättningarna är alltid väldigt annorlunda. Och det är också väldigt annorlunda vilka som styr förutsättningarna. Det är nya människor, det är nya generationer, nya... Nya tankar. Eh, lite filosofiskt, det, det är nog en av de sakerna man måste inse för att lyckas långsiktigt på börsen. Mm. Det jag kommer att tänka på när du säger det är, jag vet inte om det var Richard Feynman som kommenterade om ekonomi just som ett, eh, som ett soft science. Att, mm. Han är ju fysiker. Ja. och för honom är det liksom Om atomerna nu hade en egen drivkraft då hade det varit svårt att utföra fysiska experiment eller komma fram till fysiska lagar. Just det. Men det är ju lite ekonomin. Ja. Atomerna, människorna i ekonomin, de har ju sina egna små drivkrafter. Mm. Och, och De rör sig inte alltid enligt naturlagarna, utan de rör sig av sina egna eh, känslolägen. Ja. Tillbaka. Sen tittar vi på massa saker när det kommer till förvaltning också. Vi senaste... 20 åren tryckt in allt mer i passiv förvaltning, vilket gör att indexet plötsligt är superviktigt. Och så har vi det här fenomenet med Tesla som värderas till liksom en helt sanslös värdering. Jag har suttit i den här podden hur många gånger som helst och mm. bara fattat ingenting. Ja. Två år senare, jag fattar fortfarande ingenting. Visst, det är ett grymt bolag. De gör massa bra grejer, men de har gått upp 700 i år. Ja. Från en hyfsat hög värdering redan innan. Um, och, och då har vi den mekanismen. Då är det liksom, ja, de är på väg in i S&P 500 Jättestek. Eh, jag kommer inte ihåg om det är så här 50 miljarder eh, som det ska köpas för. Eh, det är så otroligt... Eh, det hade ju inte hänt för 20 år sedan Nej. För då såg det inte ut så. Och det kanske inte kommer hända om 20 år? För Nej, är det det något kanske, annat absolut. Som Man får bara anpassa sig. Vad tycker du om Nio, då? En andra elbilstillverkaren. Oj, Nio! Eh, de har gått jättebra på också, va? Ja, typ. Eh, alltså, Tesla har bara, bara gått 800 procent. Nio har väl gått 1500 eller nåt. Ja, just det. I, då tror jag man kommer ihåg att Nio nästan var så här konkursflaggat. Ja, här eh, Tror jag. Och kom därifrån. Men eh, då är det ju så här. Nio. Eh, jag... Eh, för två år sedan. ganska exakt, så var jag i Shenzhen i Kina just och det. besökte Nio. Eh, faktiskt. Eh, och då hade de precis byggt en... Jag gillar bilar. De som eh, lyssnat på Svarpodden med mig tidigare ja. vet att jag gillar bilar. Eh, jag har du ragga Ja, Ja, eh, älskar ragga bilar. Det är det bästa som finns. Gärna sunkiga ragga bilar. <laughs> ja, jag önskar verkligen jag hade det. Men eh, det här var långt ifrån eh, sunkiga ragga bilar från Värmland. Eh, men de hade en, eh, byggt en supersportbil. Vi pratade så här Königsegg... Eh, så den var vi och kollade på. Jag kommer inte ihåg vad den heter. Någonting med nio, ja. <laughs> antagligen. Men då insåg jag, insåg jag att kineserna, de, de är ju inte bara våra producenter. De utvecklar verkligen saker själva. Man hade väl lite koll på det, men det blev så tydligt eftersom bilar är ett stort intresse för mig. Och det var första gången jag såg oj det här är liksom någonting riktigt, riktigt coolt. Det var någonting unikt? Där, mm, att säga. Det var väldigt unikt. Eh, och en, så här, en, en, inte en sportbil, inte en Supercar, utan en megacar eh, med så här, över tusen hästkrafter. Så här, det var supercool. Och då, så då besökte vi Nio där. på ett kontor där. Och det var första gången jag kom i kontakt med dem. Eh, så Lite kul att se att det har tagit fart på börsen. Och då också. köpte du en drös av aktier? <laughs> ja, eller hur? <laughs> Vi ska inte gå in på dåliga affärer. Det <laughs> behöver vi inte göra. <laughs> <Nej, tack. laughs> eh, den insikten däremot tror jag fortfarande inte har trillat ner för alla. Jag kan inte säga att jag Jag har ännu förstått. Jag förstår det mer och mer, men vilken motor Kina är mm. och vilken roll de spelar idag och kommer att spela framöver. Absolut. Uh, alltså, det är det landet som kommer att ha en positiv ekonomisk tillväxt det här året. En, en av de få länderna. Ja, och ser ut att vara draglok nästa år också. Om ja. man tittar. Eh, vi tittar mycket på IMF-siffror. Eh, vi gör ingen egen analys över hur världsekonomin växer utan vi snor dem från IMF. Eh, och Tittar man där så ser man en ganska stark tillväxt nästa år. Men grottar man ner sig i var den ska ske så är det ju Kina mm. som IMF tror jag, i alla fall. Eh, och det, visar, det är väl därför man är så kaxiga också kineserna. De, de vet att de eh, de kan bråka med både USA och Europa, för de, dels har de en stark marknad själva och sen är de ju så otroligt dominanta i Asien. Ja. Och Det är där tillväxten sker, eh, inte bara i Kina, utan runt omkring så att här, De är kaxiga, men någonstans kanske det är en strategi som funkar för dem. Och Jag tänker hela det här frihandelsavtalen som de också etablerar nu i Asien det. det drar ju med sig hela det området, det. samtidigt som Europa... USA, Nordamerika, står och stampar lite. Det mycket, Storbritannien. Storbritannien. Det är mycket politisk eh, schism absolut. som kanske sätter lite käppar i hjulen. Samtidigt som där borta så snurrar hjulen kanske lite snabbare. Mm. Men det sagt finns det mycket politiska risker. Ja. Och Massa, man glömmer ju det. Det är den politiska risken. Ska jag då köpa Nio-aktien. Ja, ska jag köpa den i USA, vad äger jag då? Ingenting. En IOU-lapp. Ja. Eh, en, en börsnotering i USA betyder ingenting. Egentligen, rent legalt mellan USA och Kina finns det inget som reglerar din rätt till att äga NIO. Du kommer ju inte kunna driva någon process Nej. när NIO säger att de där aktierna, de kan du glömma. Det är ingenting. Det finns en, om man tittar mer på det rent juridiskt, vad du har för skydd som investerare, så är det ju inte så att Rule by law och free enterprise är inte hörnpelarna i det, i det kinesiska affärsbygget. Så att, eh, där, där tycker jag folk är lite naiva, om jag ska vara ärlig, faktiskt. Det, det här är ju ett stort varningens finger. Det är ju många många miljarder. som ligger i, Det är ADR vi pratar om, Alltså mm. dubbelnoteringar. Mm. De flesta av de här stora kinesiska bolagen, allt ifrån Nio till Alibaba till många andra däremellan, är ju dubbelnoterade i Hongkong och i USA ofta. Eller i Kina och i USA. Ja. Och det du säger är väl att... Ja. Kommer det, var en ADL, debatt. det var en jättestor debatt om det i USA, ja. eh, i amerikansk press. Eh, och med Nasdaq också förstås. Och så här, ja. hur säkert det är det? Och det är väl rimligt. Eh, man, man kan väl också se att man har inget problem att offra Huawei om man behöver det. Nu är inte de noterade, men, men det är ingen som vet hur, hur, hur man äger det. <laughs> Om det är en personalstiftelse eller vad det är. Men likväl, man kan bara säga att nej, de har har problem att offra... Världens... Jag att Kina har inga problem att offra? Nej, men. Kina har inga problem att offra nej. världens största telekombolag. Liksom. Det, det, det är inget problem för dem. Och Det är den många pekar på sen, den här politiska risken i Kina. Mm. Men kan inte det också vara styrkan? Det här är något väldigt främmande för oss. Att det är någon som ja. bara sätter ner näven och säger så här ska vi göra. och så tar vi Kliv med 20 år framåt istället. Vi offrar lite små grejer här. Absolut. Det har ju varit styrkan i Kina. Sverige. Och, och till mänsklig förödelse i vissa fall. Mm. Men det har ju tagit landet framåt. Något enormt. Och det är också det som hållit oss tillbaka. Eh, och någonstans får man ju se det som ett misslyckande för börsen. Jag älskar börsen. Eh, det är det bästa som finns. Men det är ett misslyckande att börsen som ju startades för att eh, kunna egentligen öka risken i projekten, att dela risk. Att man inte kan mäkta med att finansiera ett Nordnet när de vill ja. investera 800 miljoner till exempel. Det tycker jag det är ett fiasko. Men också ett nytt Northvolt. Varför skulle inte börsen kunna finansiera Northvolt? Det gjorde man inte, utan det krävdes att staten gjorde det. Precis som i Kina. Det är EU som liksom garanterat Northvolt-projektet. Och det är lite, om man nu ramlar in lite mer filosofiskt, tänk lite kapitalism sådär så är det ett misslyckande. tycker jag. Att, men, men det är Ett misslyckande för börsen, då. Mm. men det är inte ett misslyckande för kapitalismen. Jag, jag ser det ju lite som att... Ja, men om, om man tar ett Nordnet-exempel... då ja. nu vet inte jag varför man, alla liksom, varför man valde onoterat. Men man pekar ju på att de här börsen är inte är lämplig för kvartalskapitalismen. Och vi ska göra stora investeringar. Det betyder inte att det inte hade funkat på börsen. Det hade det, ju gjort. det hade ju gjort. Men det hade kanske funkat bättre i en onoterad miljö. Kanske. Så att, Det är ju det där. det finns ju många alternativ. Du tänker att börsen är det enda alternativet. Så är det ju inte alltid, även jo. om du gillar börsen. <laughs> Nej, vi är inte själva... Men det Jag... finns ju många olika sätt att resa kapital, fördela risk få tydliga ägardirektiv. Just det Det finns ju många olika mm. konstellationer där börsen är en så av gör, många. Så gör det. Men tar vi då Northvolt som exempel, så... så om vi ska blicka framåt då, så tror jag att det kommer ske betydligt mer. Jag tror ju att staten kommer involveras mer i industriprojekt. Det är ju inget som... Det är inget nytt under solen. Det har vi ju staten har gjort. Ja, för två och det år har vi, sedan. Men, men sen mitten av 80-talet så, så har man ju i Sverige Det där ska inte staten hålla på med Vi bygger inte kraftverk i... i eller järnverk i Luleå eller världens största oljetanker i Uddevalla. eller De där projekten la man ner. Liksom. Men jag tror att det är på väg tillbaka igen. Jag tror att staten kommer vara delägare i fler stora projekt och finansierar än vad det var tidigare. Northvolt är första exemplet. Ja, men tror du att svenska staten kommer hänga med där eller kommer det vara en stor spelare som Kina och USA? Nej, om, om vi ska ha produktion i Sverige så ja. tror jag att staten... Måste? Ja. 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 Vi får se. Alltså ny produktion. Ja. Nya stora investeringar. Pratar jag ja. det, det löpande det klarar börsen av utmärkt. Men skulle LKAB, till exempel om det var börsnoterat, hade de verkligen kunnat säga att de ska satsa 50 miljarder på eh, att, att ta fram eh, koldioxidneutral-järnpellets? Eh, ja. ah, jag vet inte. Hade vi det? <laughs> det hade man i, i den marknaden vi är nu med de råvarupriserna mäktat med det? Jag tror inte det. Men, det är ett jätteprojekt. Det är ett av de största projekten i, i ja, Sverige. Vem är, är felet, då? För du, alltså I ett sånt här läge. Det är ju investerarna då. Det är, den, det är de som får ta... Eh, ja, det är ju investerarna. Och jag tror att mycket av investerarna är... är eh, cheap and cheap get slaughtered- som de sa... i- Som Gordon Gecko sa i, i uh, filmen Wall Street. Eller han sa så här. Eh, Uh, typ why can't a general fund manager beat S&P 500 because they're cheap and cheap get slorted. Ah, ja. uh, och det är väl lite så att fondförvaltare, stora pensionsstiftelser, de är ju förvaltare och inte ägare. Ja, yep. man får komma ihåg det. Det det de det måste ju i sin tur se till sina ska de ställa andelsägare. Sig ja, och sitt uppdrag. Ja, och det de och ut kapital. Det är ett väldigt passivt uppdrag liksom, ja. i, i, på många sätt. Ja, man kanske... Swedbank, jättebra exempel på det sista åren. Hur man tvingas in att bli en aktiv ägare när bolaget hamnar i, i problem. Vi tänker Robur nu, eller? Eller eh, nej, nej, jag tänkte Swedbank som bolag. Eh, där Folksam, eh, Sparbanksrörelsen. Ah, okay. Man tvingas ta ett större ägaransvar bara därför att eh, bolaget kräver det. Liksom. det hamnar i så. Men jag hade gärna sett att den typen av aktivitet pågick i bolagen hela tiden. Ja. Jag, hade, jag hade gärna sett en, en börs som har mycket aktiva ägare. Sen vill man ju... Min eh, romantiserande... För, men jag ska bara säga, för, för andelen kött och blod Ja. Av, ä, liksom, familjen Wallenberg är ju liksom någonstans ä, sinnesbilden för det. Den har ju sjunkit konstant. Ja. Ä, och gör ju det här konstant. Därför att det är du och jag som äger aktier numera via pensionen. Och det där ser ut exakt likadant i hela världen. Att ä, de som har och äger bolaget på grund av en bolags... Tanke, syn och en vilja att driva det framåt. De blir färre och färre. och mindre och mindre mindre i bolagen. Och allt större del är bara kapital som vill vara på börsen. För ja. att du ingår i ett index. Eller? Ja. Det, det jag skulle komma till, det var ju min romantiserande bild av ja. det här köttet och blodet. Det som är ägare som vill någonting mm. som har, har framtidsambitioner. Den finns ju inte i storbolagen, för det är ju där index och passiv förvaltning föses in. Ja. Men, men gör inte det att de mindre bolagen har ännu bättre framtidsutsikter? För jo. Där har ju inte den passiva förvaltningen nått den. Ja. Det går ju inte pensionskapitalet. Nej. Där nere har du ju fortfarande de här entreprenörerna som varje dag tänker på det här bolaget. Det är mycket roligare där. Det, och det, är det, jag är en storbolagskille. Jag gillar ju storbolag. Jag gillar fabriker, Jag gillar ja. skogsföretag... Det är dags och... för dig att Konvertera över till ja, små, äh, småbolagsreligionen. Absolut. Äh, ja, men nu äger jag aktier i Söderberg Partners lite grann äh, och det är kul. Det är ja. jätteroligt. Äh, är det ett småbolag eller ett storbolag? Ja, det är ett rätt stort bolag nu för tiden kanske. Ja. Det är någon värdering på... Ja, det är ju inte en onätvärdering, men... Nej. <laughs> jag vet inte. Nej. Intressant. Det skulle vara kul att se hur vi fick värdering på börsen. 10-15 miljarder kanske. Ja. Så det är väl ett stort bolag. Men, äh, nej, men det är roligare. Äh, och det, det har gjort också att mitt intresse har krypit ner i storlek från att När jag började med aktier var jag bara bar intresserad av de stora. Um, och, och nu... Uh, ett, ett bolag som är aktuellt nu, till exempel Algon, har jag följt en hel del. Sista ja, tiden. sista ja. um, Och jag äger inga aktier själv, men... men uh, ja, vänta, det, det, nu när vi spelar in det här, det var bud på dem? Också. Ja, ja. Så det, är ett bud, det kom ett bud igår på dem. Och så här. Uh, så är Det är ju tråkigt, men, <clears throat> men uh, jag håller med dig. Det är roligare där. Uh, och Det och finns också mer möjligheter, känns det som, uh, i de mindre... Men det kräver mer jobb. Det kräver mycket mer jobb. Och då, det kommer såla sålla agnarna från vetet. Det är Många aktiesparare som är passiva aktiesparare som gillar börsen vill ha sitt pensionskapital och jag tror på den långsiktiga men kanske inte riktigt vill göra det här aktiva arbetet och analysera förstå bolagen, Nej. följa upp och liksom Nej. se hur processen går. Det är där småbolagsjakten börjar, för de som verkligen orkar lägga ner tid. och mm. Sen kanske ett sånt här år 2020, när småbolagen har gynnats otroligt mm. mycket. Mm. Kanske att en del får lite väl mycket vatten på sin kvarn. Man får, mm. man får nog vara lite ödmjuk. 100 Absolut. per år kanske man inte kan förvänta sig Nej. varje år. Nej. Uh. Men, men uh, det är ju kul om man kan hitta lite guldkorn. Absolut. Yep. Absolut. Men, men storbolagen, då? Du kollar ju fortfarande på dem. Ja. Ett Volvo, och ett Ericsson. Vad har de för framtidsförutsättningar? 80 av min tid är fortfarande storbolag. Liksom. Ja. Uh men Ericsson, det är ju spännande. Jag... Det tycks ju aldrig få liksom, kapitaliserat på de här trenderna. Nej. Nej. Och, ska man ta någonting kring Ericsson, många äger ju Ericsson och, och jag har ju följt Eriksson länge och gör det fortfarande. Jag tycker det är jättekul med Eriksson för det är ett spännande, komplext bolag. Ska man säga någonting som man glömmer lite grann är ju att när de eh, säger att 5G-marknaden kommer bli så här, humongas hur stor som helst, så har de ju helt rätt i det. Frågan är ju hur stor andel kommer de ha av det? Det låter som det är naturligt att bara för att de är störst i. i på systemsidan för för teleoperatörerna så kommer de bli störst i världen också på att bygga små nät i företagen och fabriker och mm. det är ju inte säkert. Liksom kollar man på det historiskt när Ericsson försöker gå ut och möta andra kunder än telebolagen, inte Telia och British Telecom och allt det här. Då går det går inget bra. Det är historiken. Det kan man ju bara konstatera. Ja. Så att det, är, det har varit jättedålig den historiken och att de nu ska klara av att lyfta ut eh, 5G-tekniken och börja leverera ut till helt andra nya kundgrupper. Det kommer inte bli lätt. Nu har de köpt ett bolag i USA till exempel här under året för att underlätta för det. Men att köpa försäljning, det är också dyrt och det är långt ifrån säkert att det är lyckosamt. Så att det är en bra chans. Men det är en... Den är, den är inte given. Det är ingen självklarhet att Ericsson blir stora där. De, kom, de är ju störst inom, inom på systemsidan. Men, men där kan man också konstatera att det är inga marginaler. Det är ju inte jättefett, liksom. Trots att Huawei... Är ja, det det, där att, exakt. Så att, Även om de har blivit utmanövrerade så får man ändå inte full... Finns på då kan undra, så. Hur kommer det sig? Alltså? Det är teknikskifte. Alla vill väl ha 5G ja. och eh, det... man blir av med värsta konkurrenten. Man borde ju ha enorma marginaler på det här. De har ju gått upp, men, men det är inte så här, superhett. Och då tror jag att svaret på det är att eh, kunderna är väl inte beredda att betala. Teknikkostnaderna har ju generellt sett gått ner. Ja, Komponentkostnader och sånt där. Ja, och, och det är ju så här att... Kollar man Telia, det är inte så att... Eh, eller, Behöver vi 5G? Liksom så här? Ah, kanske inte så att kunderna står och skriker efter det. Det är inte så att man eh, ser direkt att om vi hoppar från fyra till generation 5 så kommer jag kunna se på, på tv. Eller det skiftet är ju tre till 4. Där var det liksom dramatiskt. Där hände ju någonting verkligen med mobilen och vi kunde använda den på ett helt nytt sätt. Där kanske man inte ser att man har att erbjuda det till kunden. Samma hopp till 5G. Den är ju mer industrialiserande, pratar man ofta om. Ja, man pratar ju ofta om det. Och Då blir det så här, ja, ah, du får väl se dem. Då kanske man inte tycker det är så bråttom. Och framförallt är man inte beredd att ta och betala allt för mycket för det. Liksom. Ja. Så, det som ska till för Ericsson tror jag, det är nog att det blir en riktig... Att någon kommer på något riktigt bra man kan göra med 5G-mobiler. Och så blir det ett krav att alla ska ha det. det. För då måste man investera i det. Men det känns inte som vi är där just nu. Nej, det, det, nej inte riktigt. Volvo sa också. Volvo. Oh, Men, alltså, hur, lång, hur länge får man prata? Det är egentligen <laughs> är lite utdelning. Aha. Storbolagens gameplay. Utdelning. Och ett sånt här år, som 2020, då blev det ingen utdelning. Eller låg. Va, vad tänker du om förutsättningarna för utdelning 2021? För att Volvo som har fått statliga stöd. Ja. De kommer ju få dela ut, förstås. Det är jag övertygad om. Jag är mer orolig för att risken är mycket pengar i kassan. folk annat det, det är ah, ja. nog det jag känner är större oro. Ja. Eh, och, och Volvo har väldigt mycket pengar i kassan. Eh, så alltså Dåliga investeringar, ja. man ska börja köpa upp konkurrenter. Ja, till... för Det är väldigt mycket fart på den delen av eh, ja. finansindustrin just nu med både stora och små bolag som köps upp och, yep. och säljs och noteras och avnoteras. och allt vad det, så det är full snurr där. Så att det är lite så man tänker. Eh, ska... ska Volvo använda pengarna till bra eller dela ut dem. En spaning är då kanske att de här uppköpen och utköpen kanske kommer att fortsätta. Det tror jag. Givet att nu kassorna är ganska fyllda i storbolagen och de inser att den organiska tillväxten för dem är ganska låg. Ja. Och det jobbiga jämförelsetal mot 2020. så att Då behöver man fixa det på något sätt. Ja. Det... Sen är det ju lite sådär. Börjar snurra så börjar det snurra. Flyttar man en bricka här och så liksom, till slut händer det grejer här borta. Det var ingen som såg det, men jag gjorde en gest. Ja. <laughs> ja. Någon men, kanske ser. Ja, men, ja just det. det ni, ni sänder ju det på Youtube. Ja, alltså det är bra att du är välkommad som sagt. Mm. Uh, men jag tror att det är lite så. Jag tror att du får lite en så. utdelningsfest 2021. Bara det, det ordet är ju rätt lustigt. Mm. Det är ju ingen fest. Det är bara pengar som flyttas från en aktieägare. Ja, det är ju våra, pengarna som är fast. Ja, våra pengar som är fast i bolagen. Det är värdelöst. Vi vill ju ha dem och kunna investera dem någon annanstans. Så, så det, det hoppas jag. Och det här är ju... Man ska inte svära, men det är ändå käpprätt åt helvetet att Finansinspektionen säger att bankerna inte får dela ut. Det får de göra. Finansinspektionen får göra det, men man ska göra det på rätt sätt. Jag tycker det är helt bedrövligt att man... man det är så här. Finansinspektionen ska ju reglera bankerna och se till att de har rätt buffertar. Mm. Det är liksom kapitalkrav. Men då vill man inte in och störa i kapitalkraven. Då vill man inte in och skruva i dem. Utan Då skickar man istället ut en eh, tjänsteman eh, i form av eh, TD som säger att Nej, vi tycker inte tycker att bankerna ska dela ut. Ja, då tycker inte? Möter de kraven eller inte? Eh, ja, det gör de. De möter kraven. De gör det gott och väl när vi stresstestar dem. Men vi tycker inte att de ska dela ut. Hur ska man som bank tyda det? Att Jag har hur mycket pengar som helst som jag kan dela ut men chefen på finansinstitutionen säger att han tycker att jag inte ska göra det. Nu är inte han här kunna försvara sig, men är inte lite andemeningen att bankerna ska stötta ekonomin? De ska låna ut och allt sånt? Det är det som är andemeningen. Men det funkar inte riktigt så enkelt. Jag tycker så här. Finansmarknaden ska inte styras av andemeningar. Nej. Det är det som är felet. Och att folk kan tycka vad de vill, det gör ju också. Jag tycker massor av saker och tycker det är kul. Men, men Finansinspektionen sätter upp regelverket och ramverket och sen följer man det. Och är man inne och pillar för mycket i om folk delar ut pengar eller inte, då, då är man inne och rycker de här grundpelarna i, i demokratin som är just free enterprise and by law. Jag vet inte om man översätter det. Fri företagsamhet förstås. Och Förhålla sig till lagarna? Ja, att alla behandlas lika. Lika inför lagen säger okay. vi i Sverige. Det är kanske inte är helt exakt. Men, men ungefär översatt. Och, och det där, jag gillar inte det. Jag gillar inte att man är inne och petar det. Då tycker han att de har för lite pengar i kassan. Ja, då får man höja buffertkraven. Då får man se till att bankerna helt enkelt har mer pengar i, i ladorna. Då ska man inte gå ut och säga att ”jag tycker inte det”. För det är ju något hot i det. Ja. Eller hur? Det är ju så här, men om vi gör det, vad händer då? jag det är ju ingen som vågar pröva det. Nej, inte efter eh, 2019 och 2018. Penningtvättsskandaler och, och allting sånt. Så det där att, att bankerna inte får dela ut pengar, ja, det kan man ha åsikter om. Och det är säkert inte Jag är säkert inte den... Eh, det finns tusen människor i Sverige som har bättre koll på det än vad jag har. Eh, hur mycket man kan dela ut och inte. Men. Likväl, så, så sättet det har blivit på under året tycker jag är väldigt... Ja. Eh, det är inte bra. Och Det märks ju också i värderingar på bankerna. Det märks också när man pratar med bankanalytikerna. Att Det blir inte attraktivt att äga svenska banker. För det är ett mysterium. De är, väl, de är överkapitaliserade, men får inte dela ut pengar. Eller får... Eh, eh, och får. De, de, en person säger att de tycker inte tycker det är lämpligt. Och man vill inte gå emot det. det är ingen bra situation, tycker jag. Hur, jag tycker det, det, hur utvärderar man Finansinspektionen sen då? Huruvida det var ett bra beslut eller inte? Äh, det måste man ju göra. Det måste man ju göra förstås. Ehm, och och det, det, det randar ju väl på det politiska bordet då, ja. att avgöra det. Ehm, men de gör mycket bra. Finansinspektionen ju mycket bra också. Men här tycker jag man hamnar snett. Det är ju, man får väl också ge det lite att 2020 var ett år Nej. som tog oss med överraskning. Man visste inte, man visste inte hur, vilken effekt det här skulle få. Man, man liksom stängde ner länder. Nu valde Sverige en mycket mjukare strategi. Mm. Men ändå, man visste ju absolut inte vad det skulle kunna få för realekonomiska effekter. Så att man valde det säkra för det osäkra. Mm. Sen kanske man då kan hoppas att vi kan vara snabbare på att liksom, rucka tillbaka. till normal läget, men... En över. Ja, men jag håller med dig. Men ett år generellt, då Sverige styrdes av tjänstemän. Ja. Skulle jag säga. Och, och Du säger det med, med en liten negativ underton. <laughs> man får tolka det hur man vill. Men jag vill bara, 2020, coronans år, var året då Sverige styrdes av tjänstemän. Vi skulle ha haft mer ägare av kött och blod. Ja, så är det. Absolut. Det är mycket ägare av Kötebro som inte. har... Det är ingen tror gör det. För, det, är, det är ingen som gör det av illvilja. Liksom. Det är inte det. Men, men man, måste ha, man måste ha en spelplan med spelregler som, som är tydliga och som inte ruckas på. Och där är vi inte riktigt just nu, tycker jag. Nej. Vi får se om 2021 är ett år som ger oss lite mer klarhet. 2021 kommer bli magiskt, jag känner det på mig. Ge mig dina bästa spåtips inför året och decenniet. Du kan få välja valfritt. Jocke Bornold väljer att lämna Sparpodden, <laughs> sparpodden. <laughs> och dyker upp varje vecka. Det är en sak. Nej. Nej. <laughs> 2021, spåtips... När du kollar in i din börsspåkula? Ja, men börs, det är, jag har en fråga just nu jag ska svara på till Omni ekonomi. Hur går börsen 2021? Ja, det är omöjligt. Ja, fem, det kan du alltid hända, brukar alltid säga 10 Ja, det kan hända precis vad som helst. Ja. Så Jag säger väl börsen går ner 5 uh, Ja, Ja. det ser man. Vi, vi kommer ha... Det är alltid väldigt äh, konstigt att gissa på sånt. För det är ju äh, en ja, jag det är Hoppas en inte någon tar det är på allvar. en sån på allvar. Det är omöjligt att veta. Men ja. om man säger så här, vad är förutsättningarna, då? Ja, vaccin bra. Eh, ekonomi, ja, den börjar väl komma igång igen. Men jag tror att förväntningarna är lite för höga. Eh, vi har höga värderingar när vi går in i året eh, och det förväntas rätt rejäla vinstlyft. Och då är frågan för, kan man, vinstlyften kommer inte komma från, det räcker inte med att ekonomin börjar tugga igång utan du kommer också behöva göra rejäla kostnadsnedskärningar eh, helt enkelt för att nå de vinsterna. Och det i sig påverkar ju ekonomin. Yep. Så ja, kanske lite för höga förhoppningar på 2021. Eh, att det ska bli en stark V-formation. Alla bokstäver som det har pratats om under åren. Vi fick ju den redan i 2020. Så att... mm. så, på börsen fick vi ju det, men ekonomin har vi inte fått där riktigt. Liksom. Mm. Ja, så, så den riktiga ekonomin ja, den mår ju inte li lika bra som börsen. Nej. Och då ska man ju någonstans måste man komma i ikapp. Och där tror jag kanske att ah, vi kanske har överskattat det lite grann. Men. Så därför en liten, liten lätt nedgång. Ja. ja. Men det kan ju vara såhär. två dåliga dagar i slutet av året. Det är lite ja, tramsigt. Det, det är en svår gissningslek. Ja. Men det var ändå kul att du bjöd på det. Ja, men det måste man Det måste man ha. Det var kul att du kom tillbaka till Sparpodden och bjöd på ytterligare en dans. Ja. <laughs> och många gånger har vi varit ute i landet och, och dansat. Och dansat. <laughs> Och poddat. Det har ja. varit kul. Ja, absolut. Eh, kul att få ett gästspel. Jättekul att det är så många som lyssnar. fortfarande. Ja. Superroligt. Härligt <laughs> att ni hänger kvar med Alex, och, och Frida och gäster. och allt det yep. Ja, det uppskattar jag jättemycket. Och eh, det fortsätter vi ett tag till. <laughs> vi får se när vi får dansa igen. Ja. Ja. Men du, eh, kul att ha dig här, kul att se att du mår bra. Ja. Fortsätt gärna göra det, så ses vi framöver. Det gör vi. Ha det gott, allihop. Ciao!